tala om hur jag växer upp här. För att jag har ju också en spirituell syn på det hela. Liksom. Man brukar säga att till den det är mycket givet kommer att krävas mycket av. Jajamän. Att jag nästan så. Okej. Ja, då är vi äntligen i sändning. Några minuter sena på grund av tekniska problem. Men det är sånt som ofta händer. Och då kommer vi göra så att vi kör en hel timme. Oavsett vad. Så välkommen till Rings webb-tv. Och med mig idag har jag Petrit Latifi som har bilat upp från Borås. Välkommen. Tack så mycket. Ja, hur var resan? Jo, jag gick upp 4 i morse och det var kolsvart från Borås till Linköping. Sen så började det ljusna till. Precis. Och här inne har vi det superljus med alla lampor. Ja, precis. Man ser nog alla skavanker. Ja, det gör man. Och idag tänkte vi att vi ska fokusera på det här med våldet, otryggheten. Om du har varit med om någonting, dela med dig av det. Vi behöver få röster i det här. Och du, Petrit, har ju växt upp i förorter som numera är no-go-zon. Och vi kommer ju faktiskt göra en intervju efter det här som kommer upp senare i veckan. Men du har ju erfarenhet av det här och det har vi väl båda två på olika sätt. Och jag har ju konfronterat förortskillarna, du har växt upp med förortskillarna. Så det är liksom, jajamän, förstår vad det handlar om. Precis. Ja. Ja, alltså vi, våra utanförskapsområden är ju onekligen vår tids största utmaning. Ja, så är det ju. Välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi i etern? Jo, vi har Fredrik ifrån Bohuslän här. Ja, men välkommen Fredrik. Hur är läget i Bohuslän idag? Du, det är fint. Just nu, jag är ju från Bohuslän, men jag är i Nossebro för tillfället. Men det är en annan sak, det är där jag jobbar. Men annars är livet leker. Ja, men vad skönt. Vad är det du har på hjärtat idag då? När ni pratar om det här med våldet, det importerade våldskapitalet och hur det reagerar och sådär. Det är lite grann jag har funderat över. Jag har ju råkat ut för det själv. En kamrat gick in och så köpte in sig ett företag med en kille från utlandet så att säga. Och det var väl frid och förröjd och så började vi att gräva lite grann och då hade ju den som var hans nya kompanjon skött väl allt i en skokartong så att allting hade väl skett svart. Okej. Och då började vi att gräva där runt kunder och sådär. Och då kommer det två individer och förklarar att vi har inte med det att göra. Och då förklarar de att det har vi mycket med att göra. Så de visade med handelsvapen att vi hade inte alls där att göra. Så vi fick gå och lämna platsen så sett. Hur länge sedan var det här? Ja, det här är väl ungefär 1,5 år sedan ungefär. Ja. Vad blev det av det här sen då? Nej, det blev ju att han fick ju, min kamrat fick ju stå med alla skulderna och allting sånt där då. Så han köpte ju sig grisen i säcken då. För det var ju, det hade ju varit fusk och rackarspel på allting och han fick ju betala massor med skador och sånt där. Så han är ju i konkurset. Även personligt då. Men det får man ju skylla sig själv om man köper sig in på saker och ting som man inte har startat själv då. Men ja, det är ju ingen fair deal så sett. För vi svenskar har ju inte den, vi har ju inte den kutymen och det där att råka ut för sådana här aggressionshandlingar. Nej. Det är ju för oss. Alltså, det här är ju inte liksom Åsanis eller Bullerby-situation här va? Nej. Men om vi får släppa in Petrit lite grann här. Du känner väl igen dig lite i de här affärsuppgörelserna? Ja, precis. Det vi ser är ju med det importerade våldet att det finns ett annat slags våldskapital. Där man sköter saker på lite mer spartanska sätt. Och det här har ju bara ökat i och med att de här kriminella gängen och personerna inser att staten inte har något riktigt våldsmonopol. Så då kan man hota sig fram genom tillvaron. Och då sker det såna här saker.
Det här har vi även i förorterna, men där möts man halvvägs. Och blåser man varandra så är det antingen skadestånd eller så använder man våld. Mm. Och man håller staten utanför. Ja, precis. Men du råkar ju för den här krocken, eller fick vara mitt i det, när svensken möter det nya våldskapitalet. Och då blir det ju alltid svensken som inte har ett våldskapital förlorar ju på kuppen. Ja, vi har ju ingen historia av liksom civilister som går ut med vapen, va? Vi svensken litar infantilt nog på att staten ska sköta det. Vilket inte är så konstigt med tanke på att vi har ju haft en fungerande stat. Mm. Det har man inte i andra länder där klanvälde styr och staten är fienden då. Jag har myntat ett begrepp för det här, statspessimism. Mm. Tanken att man har en negativ reciprocitet med staten, att man bara tar och man litar inte på dem. Mm. Och man försvarar sig själv med sina egna medel. Ja. Och det hjälper ju inte att vi sänder ut en bild runt om i världen bland många människor att vi är ett försvarslöst folk. Ja. Känner du igen dig i den bilden, du som är vår Jag känner igen i detta. Jag har ju hört utav restaurangägare och annat. Alltså jag bor ju då i liksom på västkusten i Bohuslän, nära Smögen och allting. Och de berättar ju om att de får betala liksom böter och skadestånd och ja, du skyddar pengar även på såna här fina semesterorter och så, va? Mm. Och det talas det inte högt om. Det är ingen som skriver om det här och det ser man ju inte i media, utan det här får ju fortgå under den här dörrmattan som man har lagt på allt. Och då finns det ju vissa då, man säger utlänningar och så då, som eller migranter eller hur man ska uttala det då, som inte går med på detta och slår emot. Men då blir ju deras restauranger sönderslagna, nedbrända, och de orkar inte med längre, va? Och svenskarna, de drar ju direkt. Det är ju så, va? Och det kan ju jag säga, det gjorde jag också. Jag tänker, nej, det här är inte min skit, och så går jag vidare så. Och det är ju... Det är ju lite hemskt så sett, va? Vi är ju ett smörgåsbord för detta. Och jag tänker mig, myndighetspersoner, de har ju ingen chans att kunna argumentera i detta heller. Ska vi behöva ha militärpolis med oss för att skattebasen ska kunna komma? Mm. Alltså det är ju inte hållbart så, va? Nej. Men vad känner du behöver göras? Ja, framförallt så behöver vi ju hårdare straff. Det tror jag på, och sen tror jag på att vi skulle börja med massåtervandring. Och visa, gör du ett brott så utvisas hela familjen. Ja. Danskarna har ju provat det konceptet. Det har varit väldigt bra signalpolitik i Danmark, och nu har man ju också, höjer man ju kraven, för man har insett liksom att det fungerar ju inte. Nej. Och jag tror, alltså jag vet ju jättemånga duktiga, trevliga, produktiva migranter i det här landet. Ifrån alla håll och kanter. Jag klassas ju som högerextrem då. Så jag känner ju fler invandrare än många sådana här vänsterdårar gör. Men det är nog om det, va. Men, och de håller ju med i detta. Ja, att det behövs deporteras hem. Ja, om jag får släppa in Petrit här. Du gav vissa lösningar här. Håller du med om det? Absolut, jag tycker du har helt rätt. Vi behöver hårda straff. Straff är ju någonting som många invandrare verkligen respekterar. Alltså det är konkret. Får man 20-25 års fängelse så tar man ifrån viktiga nyckelpersoner från de här kriminella verksamheterna. Och man statuerar ett exempel för andra kriminella som har intentionen att begå liknande brott. Och återvandring är ett absolut måste. För det kan också, om man utvisar kriminella, då sänder man ju också signaler till andra att det här är vad som händer om man begår brott i Sverige. Ja, så är det ju. Du, tack för ditt samtal. Vi har en diger lista här. Är det något mer du vill säga innan vi avslutar? Nej, jag uppskattar ert program och allt ni gör. Så kör på.
Ja, tack så mycket. Tack snälla du. Ha en bra dag i Bohuslän nu. Ja, tackar för detta. Tack, hej. Nej, men reflektion där är ju precis som han sa, att han ses ju som en högermänniska fast han känner en massa, alltså vänsterns, de drar ju alla över en kam. Ja. Det är ju bara så här, alla är goda, punkt. Ja. Liksom. Och är det, istället för att det här, jag hävdar hela tiden, så länge vi har kriminalitet så kommer alla se snett på alla kriminella. Absolut. Alltså. Ja, det är ju vänsterns narrativ som har skapat en, som har spridit rasism, och de är själva rasister. Rasister av den låga förväntningarna då, som det kallas, där man är rädd för att prata om det. Nej, men så är det. Så är det. Nu ska vi se. Välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi på luren? Ja, tjenare. André heter jag. Hallå, André. Vad har du på hjärtat? Jo, jag har lite grann om det här med våldet som jag själv tycker jag har märkt ökar väldigt mycket då. Mm. Liksom, jag är inte så gammal. Men man märker ju att de sista 15 åren så har det nästan exploderat, tycker jag faktiskt. Mm. Så att sen har jag lite fråga vad ni anser, vad är det för, ja, vad är problem, varför det har blivit så här, det här grova liksom då? Jag har kanske lite annorlunda, så har varit med om att det har sprängts, det har skjutits i bostadsområden och sådana ställen då, va? Just det. Och sånt då. Ja, nej, men vi tar den frågan vidare. Petrit, jag vet ju att du har svaret på varför det har blivit så här, det har jag också, men du får gärna sätta ord på det, för du är också en ung själ i det här. Absolut. Jag vill börja med att säga att jag håller med dig helt. Det har blivit betydligt värre de senaste åren. Och det finns flera olika faktorer till varför det skjuts och sprängs även i bostadsområden och villaområden. Där det bor vänsterliberaler då. Men det första faktorn är ju att vi har haft en astronomiskt hög migration till Sverige. Och sen har vi haft en extremt dysfunktionell integrationspolitik och ett väldigt dekadent våldsmonopol där polisen har inte haft möjligheter eller resurser eller tillstånd för den delen från sina chefer att utföra sitt jobb då. Och det kan man förstås spekulera kring varför det skulle finnas incitament att förhindra polisen från att göra sitt jobb, va? Vi ser ju nu en privatisering ute i Sverige där väktarbolag får fler jobb, och det stimulerar väl en annan slags marknad. Men en fjärde punkt skulle vara är att de kriminella invandrare som har kommit till Sverige med avsikt att begå brott har upptäckt att svenskarna är ett infantilt och försvarslöst och korkat folk som man kan råna och mörda och kidnappa hur som helst. Så att i Sverige gäller allt och inget, va? Alltså, det var ju Thomas Tobé som sa att Sverige också har blivit världens bankomat, men vi kan ju adda på att det har blivit de kriminellas paradis. Absolut. Ja. Speciellt när det fraktas in vapen. Och det, vi pratade lite om det innan, det här våldsmonopolet, det importerade våldsmonopolet som kommer från klankulturer. Det har ju en annan karaktär, va? Så att vill man göra upp så skjuter man och spränger varandra i bitar och avrätta varandra i pizzerier då. Precis. Har du själv råkat ut för det här våldet eller någon nära anhörig? Ja, det är ju en del anhöriga som har varit med om att det har ju sprängts i trappegångar till exempel, och skjutit på bostadsområdena då, om man säger. Det har varit ganska lugnt förut, men som det har börjat bli mycket mer problem de sista åren, om man säger. Ganska frekvent då, va? Ja. Att man börjar ju undra lite grann vad det är som försiggår. Ja. Just den här grova våldet då, som jag tycker är, ja, det är ju hänsynsfullt, alltså, löst, alltså vad de gör ibland då, va? Då känner man liksom vad det är frågan om. Så att, det finns en... Och sen också... Ja, tar du? Nej, kör du. Nej, jag tänkte bara fråga fråga nummer två då. Hur ska man kunna komma till löst det här problemet, om man säger, hur ska man få bukt med det? För det känns ju mycket, de pratar i tv, vi ska göra det och vi ska göra det. Det har ju pratat i många år, men man ser inte riktigt några resultat. Ja. Det är det som jag snackar lite grann. Ja, om jag får konkreta lösningar. Ja, nej, men nummer ett är ju naturligtvis att folket måste fullt ut erkänna och ge en röst åt att det här är ett gigantiskt problem. Vi måste ta bort skygglapparna, för det är väldigt många som fortfarande har skygglappar.
Det andra är ju någonstans, säger jag, att vi faktiskt behöver nästan omringa Rosenbad med 1 miljon människor som kräver antingen lösningar nu eller också kan ni kliva av. För att det behövs ju återinsättas. Jag har föreläst och undersökt och gjort politisk forskning på polisens demontering, kallar den för, 2015, där man tillsatte politrucker istället för polischefer. Så att någonstans behöver alla lära sig att se att det finns en medveten plan på att söndra och härska. Jag kan inte se något annat. Nej, det är ju så. Det är tyvärr så. Det är ju en skrämmande utveckling. Så. Oh. Man tänker liksom, alltså att det är så grovt. Nej, jag förstår inte riktigt den här, varför den har bara kommit så. Så var det ju inte innan, för många år sedan, om man säger då. Nej, men det ligger ju hand i hand med det här gränslösa. Europa bygger inga murar, sa Löfven. Och vi har alltså människor med upp till 40 olika identiteter som vandrar omkring på våra gator. Och vi har ingen koll på hur många människor som bor här. Därför tvingas man göra en ny folkräkning. Där har vi resultatet av en fullkomligt gränslös, usel vänsterpolitik. Det är ju bara så. Du, vi tackar dig. Vi ska skynda vidare här. Vi har många på kö här att hinna med. Men tack för att du ringde. Jag får tacka för ett jättebra program. Vi får köra vidare. Ja, men det gör tack, vi. Tack, tack. Jajamän, ha det bra. Och vi ber ju folk alla där ute att ringa på 08-122-00036. Och kom gärna med hjärtefrågor till mig och Petrit. Och passa på att ta del av Petrits tunga erfarenhet av hur det är att växa upp i det här. Ja, det är ju onekligen en ganska krass verklighet där eufemistisk terminologi inte hör hemma. Mm. Där kallar man spadar för spadar, helt enkelt. Ja, nej, men det gör vi. Ja, ska vi se vem vi har nu då. Välkommen till Rings webb-tv. Vem samtalar vi med? Ja, hej, hej. Detta är Karin. Hej, Karin. Var i landet befinner du dig? Ja, det är i Västergötland är det. Mm. Ovanför Göteborg. Ja, lite Petrits hemtrakter. Ja, precis, precis. Vad har du för tankar då? Jo, det är ju det här alltså, som jag är så jävla förbannad rent ut sagt. För att det har pågått under så många år i Sverige och så mycket. Mm. Och det får liksom fortgå. Och det är ju det här med alltså, tjänstemän, chefer och sånt här och politiker som begår brott och som får komma undan med det. Mm. Och då tänker jag ju på han, polischefen där, Göran Lindberg, som blev dömd för de här våldtäkterna mot de här minderåriga tjejerna. Och visst, han blev ju dömd till fängelse. Men sen liksom så startar man upp en ny verksamhet. De här går vidare precis som om ingenting har hänt. Dessutom en hästgård där unga flickor besöker honom. Ja, precis. Mm. Och det är ju inte klokt. Det borde ju totalförbjudas. Alltså han borde ju egentligen för näringsförbjuda en sån person. Mm. Så att detta händer ju hela tiden och politiker blir dömda till grov ekonomisk brottslighet. Mm. Och sen så får de fortsätta med sina bolag och politikeruppdrag precis som om ingenting någonsin har hänt. Ja, det kallas ju för svågerpolitik och det har ju varit metodiken om man tittar igenom historien så är det ju det att de sätts lite på... ut i kylan ett år eller så att folk glömmer bort och sen får de en ny post istället. Jag såg senast nu Mona Sahlin som faktiskt har klampat i klaveret rätt många gånger. Hon är ju nu liksom för att få sitta i soffvärmen och berätta om sin nya bok. Så att det är men den stora frågan är ju varför människor som kanske råkar säga något fult på Facebook och åker direkt medan politiker som faktiskt kan begå ganska grova brott, myndighetspersoner som gör det, varför kommer de tillbaka? Varför är de skyddade? Bra att du uppmärksammar det, Karin. Vad säger du? Ja, precis. Och när de kommer ut också så får ju de fortsätta att skada. Jag tror att fler personer kommer skadas i dessa vevor. Det tror jag med, Karin, nu har helt rätt. Och svågerpolitik är ju någonting som sannolikt alltid har funnits i Sverige, men lagar och myndigheter och granskning har hållit det i schack, va?
Men vi ser ju helt klart en ganska stor klankultur eller svågerpolitik, nepotism då, i socialdemokratin. Mm. Där man backar varandra och liksom belönar varandras korruption med höga ministerposter. De plockar ut hundratusentals kronor varje månad då, eller år. Så att, och det här beteendet ser vi även på markplan i våra klaner, där man liksom backar varandra, stora inflytelserika familjer som tar hand om varandra. Detsamma ser vi i vårt vänsteretablissemang, SVTs gäng av nepotister, där man bjuder in sina kusiner och sånt till program och skäms inte. Det är väl en grej om man försöker ljuga, men att man inte ens skäms över det, det är onekligen anmärkningsvärt. Ja, men det är det. Karin, vad ser du behöver göras? Jag? Ja, om du får vara lite statsminister. Jag vill väcka en debatt och uppmana folk att inte blunda för det här. För att detta måste man börja prata om, lyfta upp och offentliggöra. Ja. Och det här med han, den här polischefen Göran Lindberg, alltså det är helt uppåt väggarna. Det är inte klokt. Nej, det är inte bara detta med honom som har hänt, utan det finns ju flera andra som läkare och sånt här som har blivit avstängda, som skadat patienter grovt. Och de får då starta upp nya vårdbolag och sånt här. Mm. Och även alltså grov ekonomisk brottslighet ibland politiker, men då blir de avstängda ett tag och sen sätter man dem på ett nytt uppdrag och så är de ut på banan igen. Precis. Och just genom att du ringer in och vi talar om det här så tror jag säkert att många andra där ute, vi får ju väldigt många tusen visningar, vilket gör att människor också börjar prata om det här för att vi uppmärksammar det. Så att du gör ju en stor tjänst genom att ringa in. Ja, för jag känner att jag kan inte vara tyst längre, för att jag är vansinnig. Den energin tycker jag vi sprider vidare och uppmanar människor att sluta vara tyst. Det tycker jag med, faktiskt. Ja, det måste bli en debatt alltså. Ja. Bra, Karin. Tack för att du dina kloka ord. Och nu hoppas vi att några lampor tändes där ute i folks talorgan framförallt. Ja, det får man verkligen hoppas. Ja. Karin, ha en bra dag. Vi gillar vidare med nya samtal och nya lösningar förhoppningsvis på problemen. Ja, detsamma. Ha en god dag. Tack. Hej. Detsamma. Hej. Ja, men det är skönt när det ringer in kloka. Och jag gillar det här när kvinnor ringer in. För att det är alltid majoritet män som ska liksom debattera. Jajamän. Katarina Janouch har ju föreslagit att kvinnor där ute som är oroliga ska försöka få vända en kvinna minst. Aha. Någon gång under en period. Precis. Vilket jag tycker var ett väldigt bra förslag av Katarina. Mm. Och för kvinnor löper större risk att indoktrineras i den här kvinnofientliga vänsterpolitiken, va? Ja, precis. Håller med dig. Välkommen till Rings Web TV. Vem har vi på tråden? Ja, hej så Lennart. Det var Andreas här. Tjena Andreas. Vad har du för tankar idag då? Jo, jag har två frågor faktiskt. Den här frågan kan jag ta till han med Petrit, om jag uttalar hans namn rätt. Jajamän, ja. Ja, okej. Okay. Jo, det är för att, som jag förstått, så växte du upp i Borås under 90-talet i ett sånt här utanförskapsområde. Ja. Ja, jag tänkte på de här människorna som härjar omkring de här invandrarungdomarna. Jag måste fråga, hände någon gång att det engagerades någon form av festival eller sagippo i Borås under den tiden när du växte upp då? Du tänker på festivaler som handlar om invandrares kulturer? Nej, inte riktigt. Det var ju allmänheten, om man säger så, det var vanligt. Ja, på så vis. Nej, det vill jag inte. Kan inte minnas att det hände. Nej. Faktiskt inte. Nej, okej, för att som jag upplevde själv då, under 90-talet, då man var ute på så här festivaler, så var det inte så mycket sådana här gäng som drog omkring, för att många av dem verkar hålla sig hemma då, för att visste de att nu är svensken ute och super. Mm. Och de verkar som att de inte ville ha något bråk just då i alla fall, bara när det var
ja, det inte var sånt där då, som man upplevde då i alla fall, men till skillnad från idag då. Ja, jag tror att på den tiden så var det väldigt mycket poliser ute också som höll ordningen, så man, ja, de här killarna vågade inte riktigt med gängen, va. Men på senare tid så har ju det förändrats. Jag har kunnat gå upp för en stig och sett en piketbil som kommer susandes jagandes efter två killar som har stulit någonting eller begått ett brott. Men nu är det ganska otryggt i centrum i Borås. Nyligen var det ju en skjutning i en frisörsalong. En maskerad kille som öppnade eld 5 gånger. Han var väldigt dålig på att skjuta. Mm. Polisen borde ha bjudit in honom till skjutbanan. och träffade en oskyldig 25-åring i benet, va? Mm. Och det är ju ganska otryggt, tycker jag personligen, när det väl anordnas höstmarknader och sånt där. Ja, precis. I centrum då. Och de här utanförskapsområdena, det är ju där de här killarna kommer ifrån. Ja, och jag kan ju komplettera. Jag minns ju festivalerna här uppe i Stockholm, början på 90-talet och vidare. Det var ju jätteroligt. Vi hade vattenfestivalen, det var bara jippo och det hände inte så mycket farliga saker. Men vi har ju haft nu på senare år mycket sexuella övergrepp på festivaler som har rapporterats. Jo, precis. Och jag tänkte just det. För jag var själv faktiskt på vattenfestivalen 97 med en kompis och min familj. Och det var ju bra som helst var det faktiskt. Och vi såg en spelning då, så det var jättetrevligt då. Ja. Som sagt då. Ja. Du hade någon mer fråga eller? Jo, precis. Jo, till båda två rättare sagt ska jag också säga. Jag tänkte på när vi kom in på 90-talet. Som ni minns då, så var det väldigt mycket raskravaller då på den tiden. På den tiden då när det blev annorlunda i Sverige då. Det var ju mycket, som ni minns då, det med mycket skinnskallar som rök ihop med antirasister och även invandrargrupper då. Mm. Särskilt av den kontrollstyrdemonstrationen och sånt där. Men när man ser tillbaka jämfört med idag, är det lika allvarligt idag eller är det värre idag jämfört med på den tiden? Nej, alltså jag upplever ju att allting har ju förvridits. Alltså att våldet har ökat är det ingen prat om. De senaste 10 åren så har antalet bara i Stockholm skottskadade tredubblats. Kostat 100 miljoner i läkekostnader, så att säga, vårdkostnader. Så att det, våldet är ju mycket, mycket värre. Skjutningar, övergrepp, våldtäkter ökar ju år för år. Man har ju räknat med att våldtäkterna har ökat med uppe 1700% sedan 1975. Och den stora stigningen har ju kommit de senaste 10 åren. Sverige låg ju 2010, vet jag, till och med Aftonbladet rapporterar som 2 i världen vad det gäller våldtäkter i hela, alltså 2 i världen per capita efter Lesotho. Mm. Så att då skyllde man på att anmälningsbenägenheten var hög. Ja, den har man ju kört. Ja, jag vet. Jo, men jag kan säga så här, men idag då, som vi vet, så är det i alla fall inga skinnskallar som slåss då, för de har väl gått i pension, så jag brukar säga då, faktiskt. Men det man har gjort är ju att nu Säpo och alla går ju ut väldigt mycket, vilket vi har tagit upp här i Swebb-TV, det är att man pratar bara om högerextrema grupper och faran från högerextrema grupper. Och nu kom Magdalena Andersson in och skulle satsa 20 miljoner på att mota rasismen. Alltså, men vi pratar aldrig om rasismen mot svenskar, förnedringsrånen och allting annat. Man fortsätter att liksom blunda för det. Och framförallt vänstervåldet, Antifa, alltså AFA, som vi sett i samband med Black Lives Matter nu, som de orkestrerar väldigt duktigt. Jo, du förresten, jag får tala om det Black, där som det där nämndes, det är Black Lives Matter. Har du lyckats få se mer på den där figuren som kräbbade sig inför den här gruppen, här polisen, du vet, om som skulle bli något? Ja, vet du någonting mer om det där känns sist? När jag pratade med polisen så är hon kvar i kåren, Lisa Simonsson som hon heter. Men hon har lagts lite på is. Vi håller på att undersöka faktiskt, via kontakter, försöka få en intervju med henne, hur hon tänkte. Men det kanske inte är den lättaste saken, men vi rycker i de trådarna, så vi får ju se. Men hon är kvar i kåren, absolut. Okej. Okay. Jo, jag tänkte också lämna kort att ni har ju frågan också om man själv har blivit drabbad eller hur man upplever otrygghet när man har anhörig då. Personligen så har jag faktiskt inte själv råkat ut för någonting då, men jag känner ju känslan. Det känns ju som man har ju en klump i magen. Och jag har också varit inne på tidigare när jag inte pratat lite grann om det här, att jag har ju kvinnliga bekanta som tyvärr, för att säga, är lättare villebråd i dagens samhälle då. Mm. Och det är det som gör en så jäkla förbannad. Ja.
på det, med tanke på vilka som håller på och härja med den här skiten. Och, men jag tror faktiskt att de som jag känner att de är ganska upplysta. Då, men jag har faktiskt pratat lite grann om det och jag sa till henne då att om du går ut så ha med dig folk eller även han som du är tillsammans med då, för att annars är det livsfarligt och det vet hon ju för hon har ju läst saker och ting då, men fast du Alverton tar på det kan jag inte säga, men det känns inte bra i alla fall, det gör det inte. Nej, men det är en allmänna känsla när man pratar med människor att just överfallen har ökat enormt mycket just mot kvinnor. Det var en motionsspår så står de och väntar. Jag hade igår i Stockholm på ett motionsspår en ung kvinna. Hon lyckades tack och lov slita sig, men det var en gärningsman i 17-årsåldern angav dem då som jagade kök. Men läste inte också nu att det var ju en man som är gruppvåldtagen i Slussen till och med nu. Just det. Ja, men det händer mycket tokiga. Men det intressanta är också att media rapporterar inte mycket mer och därför så blir det Flashback och alternativmedia som plockar ut alla uppgifter och det visar sig om och om igen att det är ungefär samma grupperingar som gör de här sakerna, de här grova sakerna. Som det här misshandeln, övergreppen på två pojkar i kyrkogården i Solna då. Så att det är tyvärr, vi har ett importerat problem av kriminella och men vi har samtidigt en massa underbara invandrare som kommit hit och gör rätt för sig. Och det är de där vi måste sålla agnarna från betet för förordning och reda på det här. Men å andra sidan, vi ska ju skjuta på politikerna som har skapat den här gränslösheten. Reinfeldt, Löfven, Ingen Snack, Löv och så vidare har ju liksom trummat för att vi ska ha det på det här viset. Men de slipper ju själva drabbas. Precis, för de bor i lyxiga villaområden där den enda mångkulturen de kommer i kontakt med är städtanten på våning 1, va? Ja, ungefär så. Andreas, vi ska ila vidare här, så tack för dina tankar och frågor. Ja, visst. Bra, tack, ha en bra dag så länge. Tack, hej. Detsamma. Ja, nej, men det är ju kloka röster som kommer in. Absolut, det är väldigt viktigt att ta upp de här fallen. Och det är ju som du har tagit upp tidigare, Lennart, det är berättelsen, historien som är väldigt viktig att veta. Så att det berör människor, kan känna igen sig. Ja, och vi försöker ju hela tiden stimulera människor att komma med de egna lösningarna för att makten ska utgå från folket och det är vi som kan skapa förändringen. Absolut. Ja, så att det är otroligt viktigt att vi samtalar om det här. Välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi på tråden? Ja, Mats heter jag. Hallå. Hallå. Hej Lennart. Hej Petrit. Hallå Mats. Hej. Jo, jag skulle bara vilja rikta några frågor och egentligen funderingar till Petrit då. Eftersom han har, tror jag, specialkompetens på det området. Shoot. Och det gäller den spirande rasismen mot svenskar och hatbrott mot svenskar som det faktiskt inte talas så mycket om i media. Utan däremot så står det alltid när svenskar gjort någonting. Mm. Nu har vi på mitt lokala plan en 73-årig kvinna då som har blivit åtalad nu för att det var tydligen hets mot folkgrupp när hon sa ut med ohyran. Men jag vet lite så inte ohyran folkgrupp, det är en insekt. Och så sen vad han ser på det här med statens förakt för det egna folket. Mm. Alltså hur kan folkvalda som vi har satt till att styra över oss tillåtas fortsätta att bete sig som de gör mot sin egen befolkning. Mm. Ja, jag vill ha Petris tankegångar runt lite. Ja, men vi släpper in Petris i matchen här. Ja, Mats, det är väldigt bra frågeställningar där. Jag tror att det handlar om ett storhetsvansinne från våra politiker som inte behöver svara till folket. Och det finns också i den svenska socialdemokratiska folksjälen ett djupt folkförakt och ett klassförakt mot sina egna. Vilket är egentligen ett gift i den svenska kulturen och det kan ju ha att göra med den här statsindividualismen och ensamheten och där liksom konsumerism är det enda som kvarstår i den, hos den moderna människan, hos den moderna svensken. Och att man har en politikerkår av landsförrädare och bedragare och fuskare som inte har kontakt med verkligheten. De bor själva i villaområden och har blivit kära i sina egna anti-ideal, om man säger så. Och har blivit uppköpta av korrupta oligarker ute i världen som söker utöva inflytande i svensk politik.
Och så det är väl den statliga svenskfientligheten då. Det är nog det enda fallet i världen där offret betalar för att bli förtryckt. Mm. Och det är ju sådana här saker ser vi inte i andra länder. I andra länder försöker man försvara befolkningen från utländska influenser, va? Mm. Som skadar och misshandlar och torterar och mördar värdebefolkningen, som matar då invandrarna och ger dem mat och hus. Men i Sverige är det det motsatta. Där ska den privilegierade, enligt kulturmarxistisk filosofi då, där ska den privilegierade svensken ta det här. Mm. Man ska acceptera att det här är en ny förändring och liksom svenska, man målar upp en bild av att svenskar är privilegierade och då ska de tåla det här. Va, liksom. Ja. Ja, det är helt galet. Så det är ju onekligen en mycket människofientlig kultur som har odlats fram i vår politikerkår. Där man då liksom jagar svenskar som försöker värna om sin kultur och sitt land. Och det är ett sånt brott så att det saknar motstycke. Ja. Det här är tribunalnivå på detta. Ja. Jag säger om det. Vi pratar alltså om strukturell indoktrinering. Det är det vi utsätts för. Ja, det är precis. Man håller på att hjärntvätta svenskarna att de ska acceptera våldtäkter och mord och folkutbyte. Ja, det är det normala nya i godhetslandet, så att säga. Ja, och det här skulle ju aldrig, jag menar, hade en politiker som Mona Sahlin så uttryckt sig som hon gjorde om svenskar, och hon pratade om att svensk kultur är töntigt, då hade hon i alla andra länder i hela världen tvingats avgå. Mm. Hade Fredrik Reinfeldt skrivit en bok om det han kallar svenskar för ett, vad är det han säger, skriver? Det sovande folket, och kallar dem tröga och infantila. Ja, men det är ju en oerhört anmärkningsvärd bok som han skäms över, förstås. Och jag menar, då har han tvingats avgå omedelbart. För det hade startat sådana protester i landet. Men i Sverige kommer man undan för att man har indoktrinerat allmänheten att liksom andra kulturer är mycket bättre. Och den svenska, det finns inte. Nej, och sen sprider man ju hela tiden ett hat mot Ungern till exempel, som värnar om sitt folk, eller Polen. Man tycker att de är osolidariska, som inte tar hand om hela världens. Precis, bekymmer. Det är ju egentligen en socialistisk, humanistisk, fanatisk utopi som har odlats fram, där politikerna kan syssla med godhetsprojekt internationellt och tvinga skattebetalare att stå för dessa kalas och sen betala för att bli åtalade för att yttra sig. Det är nog det enda exemplet på planeten som jag känner till. Jag har en följdfråga på det då. Liksom, vad tror ni, den riktar jag både till Lennart och till Petri, vad tror ni behövs för att svenskan ska vakna? Det jag tror att vi behöver fler svenskfientliga hatbrott. Vi behöver fler 12-åringar som blir torterade i kyrkogårdar. För att det är det enda, det är först när svensken drabbas personligen och i familjen, det är då man inser. För att tyvärr har socialdemokratin indoktrinerat allmänheten till en sådan nivå där om det inte inträffar mig så händer det inte alls, va? Mm. Vilket är ett mycket, mycket giftigt fenomen som vi ser i Sverige. Så att tyvärr behöver det bli mycket värre innan det kan bli bättre. Jag citerar Lars Berner där. Ja, nej, men jag håller med om det. Men det är samtidigt väldigt, väldigt tråkigt. För att svensken kan ju inte komma och säga sen att vi såg det inte komma. För alla har sett det här, men man gömmer sig i rödvin och mello. Jo. För att slippa se det, va? Och det är ju där vi behöver uppmana svenska folket att vi alla behöver förebygga tillsammans. Ja, alla har ett ansvar att värna om Sverige som nation. För att om man inte gör det, då kan man inte klaga sen. Nej. För jag menar, invandrarna, de råkar inte ut för svenskfientlighet. Nej, nej, nej. Så att säga. För att, och det finns flera anledningar till det. Det är ju för att invandrarungdomar går ju inte på andra invandrarungdomar på samma sätt, va? För de är ju rädda för konsekvenserna. Mm. Men en dag kanske de här killarna går på en svensk tjej eller kille som har en farsa som är MC-knutte. Eller jägare. Och då blir det inte så roligt. Nej. Och det här är ju, allt det här går ju att attribuera till våra politiker. Och deras mycket, mycket sverigefientliga migrationspolitik. Mm. Och dysfunktionella integrationspolitik. Ja. Där man kapitulerar till alla folkslag i hela världen förutom sin egna, va? Ja. Men svensken ska betala för detta
denna mycket, mycket motbjudande politik. Va? Mm, ja, men så är det. Ja, det var väl svar på tal, misstänker jag. Och vi behöver tyvärr avrunda det. Jag kan väl också säga, ja, jag ska avrunda. Jag kan väl också säga att ja, det behövs väl att svensken går ihop. Och det är väl en speciellt program bara för det, om man säger hur ska vi få ihop den svenska sammanhållningen igen. Mm. Tack för utläggningen, Petrit. Mycket informerande. Tack så mycket. Tack du också, Lennart. Tack, tack för att du kom till tal. Ja. Nej, men tack snälla du. Ha en god dag, så god dag du kan. Absolut. Bra, tack. Hej. Nej, men det är väl liksom där att man behöver peka på politikerna och ledarskapet som verkligen är svenskfientligt, och sen behöver folk inse att vi, folket ska ha makten. Den ska absolut utgå från folket. Men jajamän, det är liksom den kunskapen. Ja, ja. Välkommen till Rings Webb TV. Vem har vi där? Ja, hejsan, det var Tyko från Göteborg. Hallå Tyko. Vi har mycket folk ner från Petrits jajamän här nu. Det är bråsare här. Så. Precis. Okej Tyko, vad tänker du idag då? Ja, jag kommer att tänka på den 12 februari i år så blev jag överfallen och misshandlad och rånad. Och det var ett planerat rån. Okay. Och det skedde i entrén till mitt hem. Och jag var kartlagd. Vänta lite på. Jag var kartlagd och de hade sett mina rutiner, och till min bostadsrätt så öppnade man med en blipp. Så när jag kom hem på kvällen ser jag bara ryggtavlan av en person. Och så tar jag ett steg in i entrén och då får jag en smäll i bakhuvudet, en spark. Och bakom ett hörn kommer den andra somalien och sparkar mig i käken. Så efter 12 sparkar så fick de av mig jackan, och där hade jag mobilen. Men jag lyckades larma polis och körde mig till akuten, och jag hade ju änglavakt. Så att jag blev röntgad och hade bara hjärnskakning. Mm. Och sen kommer det roliga att 2 dagar senare så brodern till en granne ser annonsen på försäljning, och de har varit så dumma så de har glömt att stänga av platstjänster. Så annonsen är länkad till ett postnummer. Så via Ratfit så kunde man matcha boende på den gatan, för det var bara en gata postnumret gick till. Alias och det riktiga namnet, som var ett somaliskt namn. Mm. Så polisen fick allt på silverfat. Och sen så hände ingenting. Och så 6 månader senare på dagen så kom ett brev på posten att utredningen var nedlagd, så det fanns ingen möjlighet eller chans att de skulle gripa någon gärningsman. Och då började jag skratta och tänkte, ja ja, polisen är utbildad i HBTQ, genus och värdegrund, så att det händer ingenting. Ja, vad säger du, Petri? Ja, jag tror framförallt att man måste så att säga desossifiera polisen som har perverterats av den här HBTQ-agendan och klimatfrågor och sånt, som inte polisen ska syssla med alls. Nej. Utan de ska syssla med att och liksom utreda och brott. Och sen måste man också höja straffen. Mm. Det är ju på det viset att de här killarna har ju nu fått lära sig efter att de misshandlat och rånat dig att de kan ju göra det igen, va? Mm. För det finns inga konsekvenser. Så att det här är ju liksom guld och gröna skogar för de här killarna. Mm. Och så att jag hade inte, jag hade, skulle vilja säga att man behöver byta ut de här cheferna som håller på med det här, som medvetet låter polisen förfalla. Mm. I dekadens då. För vad som händer till slut är att civilister börjar beväpna sig. Mm. Och då får vi ett mycket, mycket amerikaniserat samhälle där vi får vigilante-typer som skjuter varandra för små saker. Ja, men det gör ju invandrargängen ändå, va? Men det, vi ska ju inte, vi andra förnuftiga medborgare ska ju inte behöva komma till den punkten, va? Visserligen kommer ju de här kriminella gängen inte riktigt våga begå brott i samma utsträckning. Men alltså, det här ligger ju på polisen. De måste ju ta tag i det här. Ja, absolut. Och det är ju det som är problemet, just att man har bytt ut ledarskapet både inom polis och på andra myndigheter, som gör att man överhuvudtaget vägrar att ta tag i det här. Jag vet inte hur många år i rad Löfven har lovat att skapa ordning och reda, men det är ju fullkomligt absurt att börja inse att
Och sen, så i början då skylla på att det var Reinfeldt-regeringen som skapade det här och vi behöver så här många år på oss. Sen tror jag polisen, det finns ju en chans att de också aktivt lägger ner brott och utredningar för att det är det enda sättet som de kan kommunicera på och säga rösta annorlunda, annars blir det så här för all evig tid, va? Mm. Det finns ju den risken också, va? Så ja. Är det så. Tyko? Ja, du, jag får tacka så mycket för mitt deltagande. Jag är på jobbet så jag måste återgå här till min tjänst. Ja, men tack Tyko och lycka till på jobbet. Ja, men det ska jag ha. Alltså, det viktigaste var alltid att man inte blev något offer eller fick något PTSD. Precis. Så ha det så gott och tack för ett jättebra program. Hej. Tack ska du ha. Hej. Ja. Ja, nej, men det är många upprörda svenskar där ute och jag menar det är självklart att vi måste få sätta en röst på det här. Vi har ju även yttrandefrihet. Men ja. Ska vi se. Välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi där? Ni har Kenneth här. Tjena Kenneth. Vad har du för tankar idag? Mina tankar är det här att politiker och polis går upp med att du kan vara anonym när det händer saker, vilket är skitsnack. Mm-hmm. Det hände en incident för ett år sedan med våra grabbar där de började gick hem en sommarkväll och deras kvinnor blev attackerade av en bil med invandrare. Varpå mina grabbar går fram och den här körbilen kör lite längre fram och kommer ut med en stor machete och då sticker såklart mina grabbar från och det är inga killar som backar normalt, men i alla fall jag går upp till polisen och vi har regnum och allt sånt där och berättar incidenten. Så sa han till mig, ja men jag kan få ditt namn. Nej, så du får ingenting av mig, sa jag. Nej, men jag måste ha någonting. Nej, du får ingenting. Ja, men då får grabbarna komma upp. Nej, så här är inget som går bara. Detta är helt anonymt. Mm. Ja, men det kan du inte bära. Vadå? Jag kan ju ringa anonymt, heter du. Då kan jag komma upp anonymt. Ja. Nej. Och den här polisen går bak och får, han försvinner bak och kommer fram om en stund. Så att han, nej, vi måste alltså ha namn och sådär. Men så du har ett regnummer här, sa jag. Mm. Jag har en sorts på den här bilen för detta här är det är inga smålevare detta här. Alltså detta blev ingenting av detta. Jag sa till henne att okej, då skiter ni i det här nu. Om detta skulle hända igen, sa jag. Ja, då ringer ni 112. Nej, sa jag. Då är jag packat mig själv. Nästa gång är det jag som 112. Alltså de brydde sig inte alls. Men känner du då att om inte de gör sitt jobb så blir man tvungen att ta hand om det själv? Är det det du... Ja, men det är så här de tydligen vill ha det ju. Det är ju inte klokt att polisen de har ett regnummer och skiter i det här, för den här kniven är kvar i den här bilen och de bryr sig inte. Nej, tyvärr är du bara en av jättemånga vittnen. Vi har haft flera inringare i tidigare program som har berättat precis likadant. Att allt har legat på bordet bara för polisen att hantera och de lägger ner det och i brist på bevis. Nej, det är inte klokt. Nej, jag håller med dig. Det är fullkomligt galet. Nej, det var bara det jag ville säga. Ja, nej, men det var jättebra att du uttryckte det här. Jag tror att det är många som känner igen sig. Vi behöver ju ha fler röster för att kunna samla liksom en storm mot det här ledarskapet som faktiskt sviker brottsoffer om och om, om igen. Tyvärr. Det är fullständigt. Det är just att de kan stå i tv och säga att man kan vara anonym. Det är ju bara de bara sparkar på oss. Ja, men så är det. Så är det. Ja, nej, men tack snälla för att du delade dina tankar med oss. Det är så viktigt. Ja, det var trevligt att komma fram. Ja, härligt. Ha en god dag nu. Detsamma, tack. Tack, hej. Nej, men folk är upprörda. Jag tycker det är bra. Då agerar man också och inser och kanske upplyser någon annan. Mm. Ja, precis. Och nu hoppas man liksom att det inte bara de här 10 som
Hittills har det inte in som tar bladet från munnen, utan att det är tio, upp till tio. För då blir det också att man sänder en signalpolitik till ledarna att nu accepterar de inte det här längre. Nej. Och som Martin Luther King sa, den största faran är inte de onda krafterna utan den stora massans tystnad. Precis. Så det behöver ju svenska folket lära sig lite av. Ja. Vi ska se här, vi har några minuter kvar. Vi kommer dra över lite grann i och med att vi startade senare. Så ska vi se om det är någon mer som vill in här. Men reflektioner så här långt? Det är ju många bra röster som hör av sig och delar med sig. Och det ska ni ha en stort tack för. Det är väldigt viktigt att man tar upp det här. Och att man också börjar eventuellt, bara som ett alternativ då, överväga sin egen säkerhet och liksom inte lita blint på att polisen kommer. Det ska de ju göra förstås, men så som den här utvecklingen visar så finns det ju liksom en risk att man får börja använda alternativa medel för att säkra sin familjs säkerhet och trygghet. Så att än så länge håller de här kriminella sig i de inre städerna liksom. Men när resurserna där är slut eller det blir svårare och svårare att komma undan, då börjar man ju ge sig ut på landet. Ja. För där vimlar det av försvarslösa bönder. Ja. Det finns väl en och annan som kanske kan försvara sig. Men, så att det är ju superviktigt att man inte accepterar en offermentalitet. Så att man inte förväntar sig längre från politiker att de ska ta sitt ansvar utan att man kräver det. Man ska kräva ansvar, inte förvänta sig. Men det är ju väldigt svenskt det här uttrycket, hellre fly än illa fäkta. Den har ju satt sig, och jag skulle vilja vända det, hellre fäkta än illa fly kanske. Ja, jag menar invandringen, den ansvarslösa migrationspolitiken har ju tvingat fram en ganska nästintill lite hetsk tendens hos vissa som jag har full förståelse för, där man ilsket uttrycker liksom sitt missnöje. Det är ju ändå viktigt att försöka behålla lugnet, va? För vi kommer ju ingen vart med den typen av energi, va? Men jag har full förståelse för dem som har tappat hoppet, men man får inte göra det, va? För då blir det inte så mycket bättre, utan man ska stå på sig och anamma en sanningsenlig inställning och värna om sitt och sin familj. Man ska ju ta hand om sin familj först, tycker jag. Ja. Och sen kräva från sina medmänniskor att de också tar sitt ansvar. Jag gillar inte att kräva så sätt, men vi har kommit till en punkt där det är ett måste. Alla svenskar och invandrare måste vara med på det här. Ja, nej men absolut. Va? För vi får aldrig glömma att majoriteten av de som har kommit in genom åren, jag menar, någonstans är det att har du bara kommit hit och från dag ett börjat begå brott, så ska du inte vara kvar i det här landet. För det har ju visat med all välmening. Men skulden ska vi alltid peka upp åt Rosenbad. Ja, absolut. Och ledningen, för att det är ju så att det här skulle inte vara möjligt om det inte var tillåtet från ledningen. Ja. Man kan ju ta tag i det om man vill, men det finns väl ekonomiska incitament med att låta samhället haverera, va? Otrygghet är ju konsumtion. Ja, nej, men så är det ju. Och det värsta blir ju hela tiden att om det nu skulle bli folk som börjar ge igen eller försvara sig, så skulle ju media direkt börja trumma på att det var massa högerrasister som var ute och spöade stackars oskyldiga invandrare. Så att det är ju det här rasistkortet, tycker jag. Liksom. Det har ju verkligen de som har satt upp det. Den har jag sett sedan 80-talet någon gång. Alltså. Oj. Och det var bara rättigheter och inga skyldigheter. Nej, det har ju blivit ett säljande narrativ. Tyvärr finns det personer i Sverige, infödda svenskar, som kan vara med om brott som begås av invandrare. Dottern kan komma hem och ha blivit illa behandlad. Men ändå så köper man narrativet om den högerextrema faran, vilket är nonsens. Precis. De flaggar för att vi kommer få ett sista samtal här, så att vi får se vem det är som får avsluta tittarrösterna idag så här långt. Men som vanligt, vi har haft en kvinna bland alla män, men vi har haft en del samtal nerifrån landet idag. Jajamän. Egentligen majoriteten nerifrån, va? Allihopa. Ja, alltså. Precis. Bra att västgötarna vaknar också. Jag tror de är ganska bra generellt. Men Ja, men så är det.
Och jag menar, det kanske anledningen är ju väl att folk känner till dig där nere, så vill de ju göra sig hörda. Ja, jag hoppas att jag kan göra skillnad och inspirera fler att våga ta bladet från mun, om man kan hänvisa till mig. Ja. För då kommer man runt nazistkortet. Ja, just och Tyr det. På Globalist TV som sa att det är synd att jag behöver använda dig för att slippa rasistkortet. Det är väldigt barockt och en form av vänsterrasism. Ja, nej, men så är det ju. Välkommen till Ringsweb TV, och du blir dagens sista samtal, och vi kommer att hålla det hyfsat kort. Vem har vi i etern? Hej, du har Eva från Fibro här. Ja, men underbart att få avsluta med en kvinnlig kraft. Ja, jag hörde att ni ropar efter oss. Ja, det gör vi hela tiden, och vi behöver ju samlas. Så Eva, ja. vad har du för sista tankar i dagens sändning? Jag känner så här att vi måste ju göra någonting här. Mm. Var börjar vi någonstans? Jag är 60 år. Mm. Jag har sett samhället förändras så mycket. Och vi är många som är väldigt, väldigt trötta på detta. Mm. Men var börjar vi? Vi måste ju resa på oss. Mm. Vi kan ju inte finna oss i detta. Nej. Alltså man kan använda ordet upp till kamp i många tänkvärda grejer. Men här måste vi upp. Vi ja. Måste ställa oss upp och protestera och... Hur samlar man folk? Vad gör jag? Ja, ja. Som privatperson. Ja, nej men precis. Alltså, vi kan ju bara en börja att, vad var det du sa Petrit, att en kvinna får uppgift att väcka en kvinna och sen två kvinnor kan väcka två kvinnor till och då är vi fyra. Att vi behöver ju öppna upp. Det är ganska många. Ja, men det är ju det här slutet. Ja, och jag menar det finns ju mycket aktivistgrupper numera. Jag vet att Wake Up Glow med Mikael O'Dane bland annat har ju skapat grupper och fler grupper. Och det är ju viktigt att man då kliver in där och börjar samtala med varandra hur man lockar ännu mer. Vad gör du idag Eva? Hur gör du dig hörd idag? Ja, alltså, jag har en väninna här som bor bredvid mig också som vi är så förbannade på detta. Och vi har börjat sluta vara så rädda för att säga var vi står. Mm. Jag har väl aldrig varit, det kan jag inte påstå, för jag har varit ganska uppkäftig hela mitt liv. Va? Det är bra. Men jag tycker väl så här att jag försöker och jag skiter i om folk kallar mig för rasist eller... Att vad man nu blir kallad för, så fort man liksom tycker att alla har rättigheter. Vi har inte bara skyldigheter för att vi bor i Sverige och är svenskar. Nej. Nu för tiden har vi som en sjuttsviken bara skyldigheter. Vi får inte ens lov att, nu har det väl blivit bättre, men vi får inte ens lov att svenska flagga på samma sätt. Vi måste kunna vara stolta för att vi är svenskar. Mm. Idag skäms man för att det är ingen som vågar yttra sig. Det är ingen som vågar hjälpa någon annan. Nej. Jag blir så... Ja, jag ska inte säga de orden. Nu är det ju inte SVT man ringer till, men ändå... Nej, men Eva, just det här att göra någonting. Alltså, vad vi försöker göra är just att ha den här öppna kanalen där människor... Ja, just det. För jag vet ju själv att ofta är det att människor sitter själva och tror att det är bara jag som tycker så här. Men det är så skönt och befriande att höra andra säga så. För du sår ju frön, Eva, när du låter din röst tala i eten. Jag blir så arg för att det verkar som att alla politiker också, de har någonstans, alltså de sitter ju bara där uppe. De har ju ingen verklighetsbasering. De vet ju inte ens vad livet vill säga egentligen. Nej. Är det någon idé liksom, gå och vänta på ett val, att vi ska rösta? Nej, skitsamma, vi måste göra något. Alltså det här går inte att vänta. Nej, vi har inte... Det går inte att vänta. Nej, vi har inte råd att vänta, absolut inte. Nej. Men jag tror ju på det här med att titta omkring på grupperingar där du och din väninna kan kliva in. För vi behöver ju liksom samlas, grupperna behöver bli större och koppla med varandra och skapa synergi. Och
tack för att du liksom delar det här, för jag tror att du delar väldigt mångas tankar där, och just det här med att jag är inte rädd för att vara sist längre, utan nu handlar det ju mer om att vi ska kämpa för trygghet och frihet och i vårat land, ja. I och det innebär land. Även sådana som har invandrat hit för att få lugn och ro och som sköter sig. Ja. Och som vill vara en del i vårat samhälle. Som är så trötta också på att se det här, för att det flyttar ju efter dem. Ja. Det de har upplevt sina länder. Just det. Nej, men argaste människor jag möter är ofta invandrare. Mm. Alltså, de är riktigt förbannade och undrar, varför tar ni hit människor som vi flydde ifrån? Mm. Det är liksom... Ja. Ja. Och så står vi bara liksom och nickar och niger. Jag är så nu jävla trött på detta. Ja. Jag är så trött på detta. Ja. Nej, men det är bra att du visar din ilska, och det är friskt att helig vrede kallar man det för. Så. Ja, jag är förbannad, för jag ser hur samhället bara, alltså, från när jag var liten, hur det raseras. Ja. Det finns ingenting längre. Ja. Nej, men se om du kan ta din vrede och kanalisera den på ett konstruktivt sätt och samla det med människor. Och vi är jättetacksamma att du hörde av dig, så att vi fick ta del av din kraft. Ja, jag känner bara att man kan inte bara sitta ner och rulla tummarna och tycka. Mm. Man måste ta tag i det här och göra någonting också. Jag tycker det är väldigt bra förslag, Lennart. Och väldigt bra att du ändå ringer in och uttrycker dig. Och det bästa du kan göra är att försöka egentligen fortsätta som du gör. Mm. Prata med människor och våga ta konflikter. Och även en viktig aspekt är att stödja de aktörer som faktiskt kämpar ekonomiskt. För att det är rätt tufft där ute. Ja. Så att varje krona man kan skicka till viktiga personligheter som försöker rädda Sverige är väldigt, väldigt uppskattat. Mm. Oerhört. Jag ska försöka. Jag har inte så fett själv, men jag ska försöka det jag kan. Ja. Det uppskattas. Det är det viktigaste. Eva, vi behöver avrunda nu, så tack för att du visade lite kvinnlig kraft här på slutet. Jajamän. Bra. Vi får ett hjärtligt tack för det ni gör. Tack så mycket. Tack du med, Eva. Ett stort tack och en jättekram till er. Tack. Kram på dig. Hej. Ha det gott. Hej. Underbart avslut, måste jag säga. Vår programtid är slut nu. Så Petri, tack för att du ville hänga den här timmen med mig och med lyssnarna. Tack så mycket, tack. Jag tror att det uppskattas väldigt mycket. Och det här läggs ju ut sen direkt, så att det kommer att vara tillgängligt för alla som inte såg det live. Mm. Så vi tackar för den här gången, när vi kommer tillbaka på torsdag med Ring Sveb TV. Ha en bra dag. Hej.